Ja, Andreas Holmqvist, tidigare spelare i Djurgården. Nisse kontaktade mig för att bli hjälptränare i damernas lag här. Ja, det är lite mer som mentor och hjälpreda på träningar och ha hand om backarna på matcherna. Jäkligt skoj, det är kul att vara med tjejerna, de är grymt drivna. De är här varje dag i stort sett och jobbar fulltid. Så att det är häftigt att se. Säsongen så här långt har varit bra. Den har varit utvecklande för både mig och hela laget, tror jag. I början av den här säsongen har vi började med en förlust borta mot Linköping med 5-1. Vi fick känna på de svenska mästarna och jag tror att det var viktigt att vi fick ett bakslag direkt för att vi fick reda på vad som krävdes av enda tjej. Och sen dess har det gått som tåget och vi har vunnit i stort sett nästan alla matcher. Så att, det är jäkligt kul att vara med på tåget då, så att säga. Fantastisk start med många vinster. Överraskande bra. Men det är alltid kul och gör bra för stämningen i laget. Men samtidigt så är vi väldigt ödmjuka till våra motstånd som vi har kvar att möta, som vi inte har mött ännu, och alla de matcher som vi har framöver. Jag tycker vi har börjat väldigt starkt faktiskt. Vi är ju nykomlingar och det är många tjejer som inte har så mycket rutin. Men jag tycker vi tränar på bra och vi utvecklas hela tiden, så att det har varit riktigt roligt nu i början faktiskt. Jag hoppas att det ska fortsätta gå uppåt. I think the last couple of weeks we've gotten a little bit away from what made us successful at the beginning. But the girls have worked hard in practice and we're trying to get better every day. The history of OIK versus Djurgården. I mean, I'm not even from Sweden, and I understand from watching the men's and even in the football. So I understand the importance to the fans. It's like the people that follow us, and I know it's fun for them to follow, and when it's a derby, and I know for the girls too. So we tried not to put too much importance. We tried to play it as if it was we were playing Leksand or Linköping. But obviously, everybody knows that there is more importance to it. Just in terms of, because it's Stockholm. Det är alltid roligt med derbyn och jag har ju en säsong bakom mig i AIK också. Så att det är ju alltid extra roligt. Det blir ju lite grisigt för det blir ju så mycket känslor på isen. Men det är alltid riktigt roligt och det är alltid lite extra roligt att vinna sådana matcher också. Det är roligt. För det mesta är det bara derby mellan herrarna, Djurgården och AIK. Men nu var det första derbyt för Djurgården och Eriksserien för damer. Det var spännande. Alla tjejer var taggade. Bra tekning. Kom in i anfallszon och Tina ser ju lägen långt innan de andra, så att hon lägger en perfekt pass på styrning till Dalen som gör mål efter bara 12 sekunder, så att det kunde inte bli en bättre start. Obviously the early start there, getting the goal 12 seconds in, I think it helped calm a bit of the nerves for the girls. Superjämn match. Farliga lägen åt båda lag. Två riktigt bra målvakter, Minazzo i AIKs mål och Berntsson hos oss. Jag tycker vi gjorde det riktigt bra. Alltså vi höll dem ute utanför väldigt mycket, så att de kom inte in på så många farliga chanser, utan vi stod upp för varandra och spelade vårt spel. Så att för mig var det, de hade några lägen, men i övrigt så var det en ganska enkel match att spela för jag fick väldigt mycket hjälp från mina utespelare. Jag tycker vi försvarade oss jäkligt bra. Deras skott kom inte riktigt igenom och fick de igenom dem så gick de över eller vid sidan av mål då, så att vi stod rätt bra
i skottlinjerna så att säga. Sen de puckarna som Lollo ska ta, de tar dem ganska enkelt. Och vi har ett bra backspel och vi har en grym målvakt och vi har bra forward. Så det är ett häftigt lag att få stå och kolla på. It was a tight match, a lot of feeling out kind of game. So it was good for us to play a tight match. Oikko is a strong team. They worked very hard. Good goaltending. Men sen i andra perioden så hade vi ju ganska många utvisningar och då var det mer så vi slängde iväg pucken och det var väl inte så bra. Nu i tredje så kom vi kapp. Underbart att se Tina kliva in från mittzon i anfallszon mot två spelare helt orädd och ta för sig och finta bort de två motståndarna och sen lägga in den bakom Minatsu. Det var, hon visar än en gång toppklass. Today we got the win and it feels a little bit more special after the game. And if we had lost it would hurt a little bit more. But in the terms of the season it is just game 11. Nej, så det jag tycker vi ska fortsätta som vi har gjort bara. Det alla kommer till träningen varje dag med en positiv inställning att vi alltid ska bli bättre. Så det är bara att fortsätta kriga på så kommer resultaten komma med oss. Sen är det ju, nu är det bara att plocka så mycket poäng som möjligt, sen ska vi vara redo när slutspelet kommer. All of our four lines have done their job. Points come here or there, but it's not we are a team and we have, you know, when you win a game, you win because you're a team. So each girl, especially the new ones, 2 year Gordon and 2 weeks in, they're getting better every day and so are the older girls, so it's pleasant to see and our goal is to get better every day. We're in first place right now, but it doesn't mean anything. It's nice, but it's when it comes down to it, we just want to go into the playoffs as a better team than we are today after game 11. Mitt personliga mål är att utvecklas så mycket som möjligt, förbättra de saker och som jag behöver förbättra på och som Jared Caperone säger till mig. Så, och laget, vi vill gärna utveckla att vi ska få till ett bra spel och skjuta mycket. Nej, alltså det är ju bara att jobba varje dag. Det är det vi siktar på, att utveckla varenda tjej. Varje träning som vi är här och hjälper dem då, så att säga. Så att det, men det är upp till dem själva hur mycket de vill och de vill jäkligt mycket. Så det ska bli kul att se vad som händer i sista matchen den här säsongen. Det kan bli något häftigt att vara med om.